Är du hemma? Ja! Oj. Jag har blivit så sjuk. Stackars dig. Har du fått en skicklig förkylelse? Huvudet, det exploderar snart. Och halsen är som sandpapir. Nedsärtet. Och mandla mina. Ja, jag skönner att du är sjuk. Har du någon feber då? Jag koker. Sikkert 46 i feber. 46? Trenger vi inte någon feber nedsättning för du är runda 48 då väl? Jag har faktiskt prövd att ropa på dig länge. Kari. Kari. Men du kom aldrig. Du kunde ju bara ha ringt, för jag har varit på jobb i hela dag. Du borde faktiskt ha följt på dig att jag trengte dig. Så jag ringte inte dig, jag ringte någon andra. Inte säg att du har ringt mora dig. Nej. Jag har ringt 111. Jag tror de kommer snart. Där ligger han, ja. Där. Fort få alkometret. Jag blir svettig. Oj. Där var det. Blås här. Grön. Hur länge har han ligget sån? Nej, jag fant sån när jag kom hem från jobb. Han ligger alene i hela dag? Ja. Han är ju Deidre, poängkallaren. Jag har hållit på att dö. Nej, men det är bara en vanlig förkylelse. En manlig förkylelse, ja. Det är meget allvarlig. Meget allvarlig. Meget allvarlig. När du hör den här, då trenger denna mannen ögonblicklig tillsyn. Förstått? Förstått? Förstått. Han ska ha mycket vila, fotboll på TV, färska aviser och ellers allt han måtte önska sig, för du vill väl att han ska bli frisk? Jo, men utmärkt. Där är vi tillbaka om ett par dagar och sjekker tipsen hans. Förstått? Förstått? Förstått. Ambulansen? Vad i all världen är det? Nej. Kari, Kari, jag tror jag trenger öl som inte bruser så fort. Nej, detta här är värre än i fjol sommar när du hade den verketåa di. Alltså. Nej, du ska minna mig på den! Nej. Nå kom den tillbaka! Nej, detta fixar jag bara inte, alltså. Vem är det du ringer nu? Peppis? Extra ost på kanten. Och rømmedressing. Hallå? Hallå, är det Alfa Blond team? Det är Red Fox. Mayday, mayday. Det är förkylelse. Jag gentar en manlig förkylelse. Kari, lov mig. Lov mig att du inte gifter dig på nytt när jag blir på borte. Ett vitt lys. Kari, jag ser ett vitt lys. Kari. Änglar? Kari, jag ser änglar där nu. Ja. Hur går det med dig där, lille vän? Inte så bra. Men tacka dig då. Du får tillbaka nästa onsdag. Eller när han är symptomfri då.